Hej och god kväll. Välkommen till mitt jobb. Så här ser det ut. Wow. Där har vi kartan. En karta som jag tog en bild framför på upp på Instagram. Eller? Det kan vara den här kartan faktiskt. Ja, den där kartan var det. Där är vi en boy och där är vi en till boy. Jobbet kretsar mycket kring att kontrollera bojar. Men också kring en massa andra grejer. Skräp och ogräs. Och skräp och ogräs. Skräp, ogräs, skräp. Här är mitt normala fikarum. Fast nu när jag handleder 17-åringar så sitter jag där inne. Normalt har jag inte hela den här gearen här. Sen har vi en dator. Och ett kök. Yes. Här jobbar jag. En kaffeautomat. En diskmaskin och 1, 2, 3, 4, 5, 6 mikros. Inte mycket utrymme där. Blir alltid hektiskt. Lisette sa att det här var det stökigaste personalrum hon någonsin har sett. Vi har också en tvättmaskin där inne i mörkret. Och där... Men som sagt, det jag egentligen tänkte göra nu, det var bara att visa att jag tänkte sippa ihop skivan som jag fortfarande inte har mixat. Alltså jag har inte... Nu har jag ju jobbat heltid på gator och parker i maj, juni och halva juli. Och enligt kontraktet så slutar min anställning i slutet på juli. Men det är muntligt förlängt och kanske nästan ett krav att jag jobbar lite in i augusti. För att jag handlade 17-åringar tillsammans med en kollega i parkarbete och de kommer 17-åringar kommer fortsätta vara här några veckor in i augusti. Så annars skulle jag lämna henne ensamare. Och det tror jag inte är att, liksom, önskvärt för någon. Eller för mig såklart. För då skulle jag kunna mixa. Men inte för någon annan. Men poängen var att ni har inte hunnit mixa. För att jag jobbar heltid. Jag jobbar 7-4. Och så kommer jag hem och är trött. Jag tänkte sippa ihop det som är mixat så långt det är mixat och skicka det till Maternal Voice, tror jag. Ska jag säga. Jag skulle ha gjort en sipp då, men klockan har glidit över i 00 någonting. För att jag började mixa barnet igen. Men den blev bra, tror jag. Eller är det inte klar, men... Den blir bra nog för en sipp. Så nu är det bara 9 låtar kvar eller någonting till sippen. Här. Nu. Här. Ja, klockan här blir 2 på natten. Men det ser vi här på den här Jack Daniels klockan. Mycket seriös arbetsklocka. Men jag hann i alla fall... få ut en bounce av varje låt. Till den grad att jag nu ska lyssna igenom dem. Och imorgon bedöma om går att sippa ihop eller inte. Och skicka. Jag känner att jag vill lägga om rösten på en låt. Det känns som jag har känt många gånger förut, men jag tror det kan vara motiverat. Ska jag gå ut i mörkret här? Otäckligt. Godnatt. Tur det är ljus i hallen här i alla fall. Så. Ja, det börjar bli ordentliga kvällar nu. Jag kommer ihåg vad jag tänkte säga. Men nu försöker jag en sipp imorgon. Lyssna igenom nu, sipp imorgon. Godnatt.